vet att en del av er är rädda för hur era familjer och vänner kommer reagera på det här. Och jag vet att en del av er kanske skäms. Men sanningen är att det är inte ni som ska skämmas. Det är inte era fel att ni sitter här. Ja, men man vaknar inte morgon och tänker att nej, men nu skulle det sitta fint med lite sort om ni. Nej, det är era föräldrar. De som har mest inflytande på er. Det är de som gör att ni sitter här idag. Moderna föräldrar förstår inte vilken skada de gör sina barn när de tänker att nej, men det är väl klart att min lilla tjej ska spela fotboll och rulla runt i lera med de andra småtjejerna och strunta i den här tvillingen som min mamma alltid pratade med mig om när jag var liten. Som om tvillingen vore en förolämpning. Nej. Nej, sanningen är att vi är födda in i olika roller. Och som förälder har man en skyldighet att bejaka sitt barns naturliga begåvningar och förhindra sådana här skadliga inflytanden. Så. Nu vill jag att ni tar varsin tåg. Så låtsas vi att den här kudden här är den föräldern som har svikit er mest. Så drömmer ni till. På kudden alltså? Ja, för den är rot och allting. Okej. Ja, fast gå in i ångesten lite mer. Så. Mamma! Varför gjorde du så mot mig, mamma? Ridlektioner! Jag vill vara en riktig pojke! Vi har alla barn här i livet. Och sanningen är att det går inte att få både och. Det går inte att leva upp till kraven som superkvinnan som klarar av både barn och karriär. Det går inte att gå balansgång mellan det som media och utomstående säger att ni vill ha. Och det som er egen kropp och själ skriker efter. Men vi är så indoktrinerade av feminismen och socialismen att vi bara tror att vi borde skämmas för att bara vilja ha ett litet barn i famnen och en man som kommer hem till middag med kvällarna. Men jag lovar att när man släpper den här fåfängan att vilja bli sedd som självständig och jämställd och allt det här tjattet så känner man en enorm frihet. Och det är den friheten som är det fina med det här läget. Man lär sig inte bara att gå in i en heterosexuell livsstil. Man lär sig att bli heterosexuell på rätt sätt. Och på det här sättet så slipper ni i framtiden fortsätta överföra sådana här skadliga beteenden på era barn. Varför räknar du mig? Patient som helst. Han är så
hans hår och hans ögon. Sluta du äckla mig. Vad ska jag göra då? Hur många gånger har du gått igenom det här? Ska du fortsätta med dabbling i benen så fort vi får en ny grupp så kan du inte jobba kvar här. Jag vet, alltså. Jag är en sån idiot. Jag fattar inte så att jag gör det med mig själv. Jag ska se om jag kan fixa in det sen tid hos pappa ikväll, men du vet att han inte kommer kunna säga någonting annat än det du har hört förut. Upprepade gånger, tusentals gånger. Jag vet. Ja, den där 16-åringen från Örebro. Ja, den där blonda 17-åringen från Skåne. Och hans bror. Det är så svårt. Alltså, varje morgon när jag vaknar så känns det verkligen som att jag gör allting rätt. Jag klär mig rätt. Jag talar rätt. Och Tess är helt underbar, men ändå varje gång jag ser ett par vackra ögon eller breda axlar. Så. Kommer du ihåg hur du mådde när jag hittade dig? Helt nedknarkad och nerlusad. Ja, och nästan till hemlös dessutom. Ja, för dina fosterföräldrar, de klarar inte av det, eller hur? Inte de första, och inte de andra, och inte de nionde. Jag vet. Nej, och där var du, ett vrak. Du satt på en tunnelbanestation och lipade av ångestanterna. Ja, mina föräldrar tog hand om dig och se på dig nu. Frisk och ren. Frisk och ren. Alltså, du behöver inte vara kvar här, Henrik. Pappa kan hitta en lägenhet åt dig någonstans, eller ett jobb eller en utbildning. Vill du vara kvar här? Det är klart jag vill. Kampen för tillfrisknande tar aldrig slut. Du har ett gift inom dig och motgiftet sitter där. Kan du inte känna den känslan så får du inte känna någonting överhuvudtaget då. Stäng av och börja om från början. Pappa kan hitta lägenhet åt någonstans. Åh, du behöver inte hjälpa till med stolarna heller. Jag kan gå flera omgångar istället.